Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 program där vi intervjuar intressanta och inspirerande människor i kulturvärlden. Jag heter Petter Ströbeck och är redan programledare och är själv RUM-medlem och går just nu musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi intervjua artisten Sara Dawn Finer. Välkommen till RUM Fråga Proffsen. Hej Sara! Hej! Hej! Ja, tack för att du ville vara med på det här programmet. Tack snälla. Jag ber om ursäkt för den här härliga källarvåningen hemma hos några grannar där jag står mitt i sommaren. Men det var den studion jag fick till. Ja, jag skulle precis fråga var du befann dig, men nu svarade ju du på den frågan direkt. Så. Det gjorde jag. Ja, exakt. Det är ju jätteproffsigt. Jag behöver knappt vara här. Du kan ju bara köra på liksom. Men, det blir mycket tråkigare då. Ja, absolut. Tack så mycket. Men jag måste ändå börja med att jag går bak lite, för vi i RUM, det är ändå unga musikanter. Och jag vill ändå veta din musikaliska bakgrund och liksom hur allting började. Du börjar med alltså att säga att jag är gammal. Exakt. Nej, exakt. Nej, men för ungefär 10 år sedan när du var ung då, tänkte jag. Exakt. Ja. Nej, det började jättetidigt. Det började med en otrolig passion för musik. Ibland brukar jag säga att det var mest tur att jag hade talang, därför att jag hade så mycket vilja. Alltså jag satt mobiltelefoner satt jag ju timvis liksom under dagarna och bara satt och sjöng och spelade piano och spelade gitarr och övade mest för att jag ville uttrycka mig, och det var ett så stort behov. Även som liksom 3, 4, 5, 6, 7-åring vet jag att det var ett stort behov. Och sen min äldre syrra är sångerska och min äldre brorsa är dansare, och mina föräldrar är inte alls kulturövare men kulturälskare. Så att det var otroligt mycket musik hemma, och teater och film och dans, och det var så otroligt högt i tak. Alltså det var liksom allt från Dylan och Beatles och Stones och Springsteen till liksom Prince och Ray Charles och klassisk musik. Och det tog många år innan jag började lyssna på svensk musik, men vi hade verkligen musik hemma jämt. Så att det började tidigt. Jag hade ingen annan vision för mitt liv än att jag skulle på något sätt hålla på med musik. Nej, men var det någonstans, för ändå när du var ung där, du gick Adolf Fredrik, allting sånt. Men du hade ju ändå, du har ju till exempel varit med i Bert, som jag tycker var väldigt mycket, och sådana grejer. Hade du någonstans i det att du ville göra något annat också, eller var det alltid bara musik? Att det skulle leda till musik liksom? Jag tror att det är en kombination av många olika saker. Jag ville nog testa allt, men jag såg nog också liksom underhållning som att stå på alla ben. Att om man kollade på liksom Sinatra och Barbra Streisand och alltså, till och med Madonna. Alltså, att ha en bredd som liksom Elvis och som en annan generation, även Björn Skifs och Monica Zetterlund och så här, det tror jag var något som jag ganska tidigt eftersökte. Jag visste att jag ville sjunga, men jag visste också att jag ville spela teater, och därför så blev det en väldigt bra väg in. Det var ju mest att jag fick skådisjobb som 6-åring. Det var inte så att jag liksom sökte det. Och sen så gjorde jag barnmusikaler i typ lågstadiet, och sen visste ju jag bodde i Vasastan, jag visste att Adolf Fredriks musikskola var något som man kunde söka till årskurs 4, och jag sökte och jag kom in, och det var ju en helt annan grej. Det var körsång, det var väldigt så här, disciplin, det var inte alls den här fria hopp och lek som musik kanske var i min värld. Så att jag fick jättemycket disciplin av att gå i den skolan, och sen så brukar jag alltid berätta att på tisdagskvällarna så sjöng jag gospel och jag spelade med band, och jag fick liksom utlopp för hela min så här, sjunga popmusik-sida. Men jo, för mig har det nog aldrig varit så att någonting annat har varit starkare än musiken, men däremot så har det, tror jag, gett komplement till musiken, att också skriva låtar, att spela teater, att jobba med tv eller olika kulturuttryck liksom. Det har egentligen bara gjort mig bredare, tror jag, som artist. Men hur har det varit med tanke på att du både gick AF och sjöng gospel? Var det någonting att du kände att du blev
liksom, att du kunde lära dig båda delarna, eller blev det bara liksom att du ogillade det ena och så, eller att det blev alltså, så här, börda på jag tror att det är ett vanligt missförstånd, framförallt när man är ung, att typ, ja men så här, jag lyssnar inte på klassiskt. Varför ska jag lära mig att sjunga klassiskt till exempel? Jag vill egentligen bara sjunga R&B, eller jag vill bara spela rock. Varför ska jag liksom bry mig om jazz? Och i min värld och även i min skolning så fattade man ganska snabbt att allting ger varandra någonting. Jag älskade soul, jag lyssnade mest på pop och soul, så klassiskt som vi sjöng Adolf Fredrik gav mig en skolning och en röstteknik. Men mitt hjärta låg någon annanstans musikaliskt, och då behövde mitt hjärta få utlopp. Men det fanns inga skolor som gjorde popmusik då, det finns det ju idag. Ja. Men även när jag gick liksom på den lilla korta tiden jag gick på Rytmus på gymnasiet, så vi hade ju olika liksom block som det hette då. Ja. Att vi hade så soulblock och jazzblock, och jag upplever ju att man blir bäst när man har provat mycket och sen på något sätt väljer vad man verkligen vill. Sen är det också så här att om man har i yrket sen, har jag ju förstått att den här bredden har ju varit min livlina. Alltså jag började som körsångerska, alltså inte i kör utan att köra bakom artister. Redan när jag var 12-13 år gammal började jag i studio. Jag började sjunga demos åt låtskrivare och producenter och turnera. Och bredden är det som gav mig jobb. Att jag kunde gå in med artister som, några år senare, inte när jag var 13, men jag kunde gå in med artister som Eric Gadd och Teddy Bears och Robin och Steven Simmons och sjunga på ett visst sätt. Och sen så kunde jag köra med Agneta Fältskog och Björn Skifs och liksom en helt annan sorts grej. Det var det som var då i alla fall det som gav mest jobb. Och de musikerna som har blivit så breda i sitt register, de kan ju mer eller mindre spela med vem som helst. Jag tycker inte det är bättre eller sämre, men det ger absolut mer chans till jobb än att bara göra en enda sak. Ja, absolut. Moving on. Då tänker jag att vi kör en tittarfråga. Och det är från Elin i Bergstena. Och den kommer här. Hej Sarah, jag heter Elin och jag bor i Bergstena och jag har en fråga till dig. Vad är det bästa med att vara artist? Hej Elin! Vilken bra fråga. Jag tror att det bästa med att vara artist är att faktiskt få jobba med någonting som man drömt om sedan man var liten och som har en möjlighet att beröra människor och få dem att känna känslor på ett väldigt häftigt sätt. Musik kan ju göra en glad eller kanske hjälper till när man är ledsen. Och att vara artist innebär att man får möjlighet att ge folk det. Och det är värsta lyxen. Så att jag får jobba med något som jag älskar och som jag verkligen brinner för. Och att jag har möjlighet att få andra människor att känna någonting. Det är nog det bästa med att vara artist. Ja, det är ett jättebra svar. Jag tänker också, du har ju också jobbat en del med musikaler och sånt. Och hur kom det sig att det hände? Har det varit en grej som du alltid har tänkt på? Eller har det bara kom det bara upp någon dag? Men det tror jag går lite hand i hand, som sagt, med att jag tyckte om att spela teater. Och att jag tyckte att så här, om man kunde hitta ett sätt där man kombinerade att få sjunga och spela. Det gör också att man får sjunga som någon annan. Man kanske får liksom utmana sig själv och göra någonting nytt. Men framförallt därför att om man sjunger låtar med riktigt bra berättande texter, oavsett om det är pop och jazz och rock eller om det är musikal, så får man också gestalta de texterna. Och långt innan jag skrev egna låtar så identifierade jag ju mig såklart med låtskrivares låtar och även med rollkaraktärer i föreställningar, och tror att jag fick möjlighet att då tänka att shit, jag kanske kan få spela någon som uttrycker sig så här, och jag tyckte det var jättekul, och därför så tror jag att musikal, när den är bra, har tilltalat mig som uttryck, och även något som jag har gjort kanske så här. Jag har gjort fyra föreställningar de senaste 20 åren, men de rollerna har varit jättekul att spela och jättebra musik att sjunga. På tal om musikaler så tar vi en till tittarfråga. Den kommer från Milda från Västerås, och den kommer här. Hej Sara, jag heter Milda och kommer från Västerås. Jag vet att du har spelat många olika musikaler. Och därför undrar jag om du har någon drömmusikalroll att få. Och varför då? Vilken bra fråga. Tack Milda från Västerås.
Ja, jag hade några drömmar faktiskt. Och de har jag fått göra. När jag var 15-16 år så gick jag och kollade på en musikal i New York som hette Rent. Det var typ den första så här, rockmusikalen för min generation. Det kom en 70-talet som hette Jesus Christ Superstar. Men det här var den, och den hade pop och den hade soul. Och jag älskade den, och jag tänkte att om den här musikalen någon gång kommer till Sverige, då måste jag få vara en del av det. Och när jag var 18 så var det audition i Stockholm för att den skulle komma till Sverige. Och jag sökte och sen fick jag vara med i den och spela en av huvudrollerna. Så det var en så här stor dröm som jag faktiskt har fått göra. Inte just nödvändigtvis kanske rollen, men föreställningen. Och sen så, klipp till 20 år senare, så fick jag spela rollen som Sally Bowles i musikalen Cabaret. Och det var väl inte ens en föreställning som jag någonsin drömde om att jag skulle få göra, för att Cabaret spelades av Liza Minnelli som var värsta coola, snygga dansartjejen när jag växte upp. Så jag trodde inte att det skulle funka för mig. Men om jag hade kunnat sjunga vad som helst, då hade jag velat spela i musikalen Dreamgirls. För att det är fantastisk musik. Eller musikalen Hamilton. Men jag kan inte spela eller sjunga någon av dem. Nej, det blir lite så. Och jag tänker också, du pratar lite om audition och så. Och därför tycker jag vi tar direkt en till tittarfråga. Och den kommer från Ester i Jönåker. Och den kommer här. Hej Sara, jag heter Ester och är från Jönåker. Har du några tips att lyckas på audition? Hej Ester från Jönåker. Några tips att lyckas på audition? Ja du, jag har inte gjort så många auditions i mitt liv. Jag har inte vågat mig dit helt enkelt. Jag tror att det viktigaste som allt, om man inte bara tänker på audition men även i det här jobbet som sångare, typ varenda gång du ska gå in och kanske försöka få ett sångjobb, även om det inte kanske är just en riktig audition. Så det viktigaste är var förberedd. Kan det du ska kunna, om du har fått en låt eller en not eller något som du ska lära dig. Se till att du faktiskt kan det. Andas, för att när man är nervös så glömmer man att andas. Och kan man inte andas så kan man inte sjunga. Och det har hänt mer än en gång i mitt liv att jag får panik och blir stressad och glömmer bort att andas. Och så kommer det inte ut några toner. Så andas. Och sen glöm inte att du sjunger för att du vill det. Det är din passion och din dröm. Så sjung för din skull. Och om du kan förmedla hur mycket du älskar att sjunga, så brukar även de som sitter där förstå att du är bra. Det lät som ett jättebra svar. Men kommer flätar det in i någonstans också i bara vanlig scenskräck? Eller är det värre, tycker du, att göra en audition kontra alltså på scen? Ja, gud, absolut, verkligen. Alltså att göra en audition går ju ut på något sätt att man tror att man måste bevisa någonting. Och det enda man ska bevisa är att man klarar av jobbet om man får det. Att man ska visa att man vill. Det är många som går in och tänker sig nu ska jag spela cool. Det är ingen vits. Utan visa att du vill. Visa att du är där för att du vill jobba. För att du vill utvecklas. För att du vill lära dig. Även till exempel när jag sökte till både Södra Latin och till Rytmus. När jag var 15 och skulle komma in på gymnasiet, så handlade det jättemycket om att komma dit och verkligen sjunga, för att man visste att de nästa 3 åren vill jag gå i den här skolan och försöka förmedla det. Och ibland, nervositet gör folk ibland lite skygga och blyga. Och när jag är blyg, då pratar jag väldigt mycket. När andra människor är blyga så blir de tysta. Men därför så ibland så tror jag att jag uppfattas inte som så nervös när jag kliver in i ett rum. Därför att jag kanske är jättebekväm med att säga hej och sådär. Så att bara komma över sin egen nervositet i att försöka förstå att så här, jag är här för att jag vill det. Jag har valt det. Så att jag får också leva med att det är lite läskigt. Exakt. Det tror jag är viktigt. För vill man inte göra det så ska man inte göra det. Det här är inte ett jobb som alla ska ha. Alltså, det är ett jobb som är jättejobbigt. Det är ett jättekonstigt jobb. Det är mycket rejection. Alltså man får höra nej väldigt mycket. Man får höra att man måste bli bättre. Och om man tror att det handlar om någonting annat än att man bara ska bli så bra som man kan bli, då kanske man tror att man är dålig och man blir väldigt liksom känslig. Och jag tror att det är jätteviktigt att fatta att det handlar inte om dig. Det handlar om att du också ska vilja bli bättre. Så om någon säger gör det här så blir du bättre, så betyder faktiskt det att du ska prova att göra det där så du blir bättre. Inte att du är dålig. Och det är många som förknippar, tror jag, det här yrket med någon slags liksom
antingen är du bra eller dålig. Jag brukar alltid dra exemplet att om Bob Dylan, som kanske är en av världens absolut största genom tiderna artister och låtskrivare och typ har betytt mer för musik än många andra. Skulle han definieras som en bra sångare jämfört med Whitney Houston? Alltså det finns en definition som är väldigt olik beroende på vad du lyssnar på. Och Bob Dylan är lika unik som artist som Whitney Houston är unik som artist. De har bara helt olika kvaliteter. Så gå in med den kvaliteten som du har, som gör dig unik. Och jobba med dina begränsningar. Jag är en sångerska med ganska begränsat register. Till exempel, jag kan inte sjunga sådana där Whitney Houston-toner. Jag har behövt hitta ett sätt att jobba med min röst så att den passar låtar eller passar mig. Jag sjunger inte en massa låtar som inte passar mig, utan jag försöker hitta dem jag kan förmedla och försöker uttrycka dem på bästa sätt. Och jag tror att man måste börja liksom leta efter vad ens USP heter det, unique selling point är. Ett röst-ID som gör att man hör att det är du som sjunger. Eller du som spelar. Att försöka att inte vara utbytbar utan försöka vara unik. Ja, det var jättebra svar. Och jag tänkte också, du pratade lite om Bob Dylan och så. Jag vet att du komponerar egen musik också, eller skriver egna låtar också. Och jag tänker rent för att du har ju haft både med brittiska, amerikanska föräldrar och allt det där. Vad har du känt när du skriver låtar är det språket du närmast är, om du fattar vad jag menar? Alltså att det är som lättast framkomligt liksom. Mitt känslospråk är engelska. Jag lyssnade mest på engelsk musik. Jag skrev bara på engelska första 10-12 åren. Det tog tills mitt skivbolag tyckte att jag skulle göra en svensk platta tills jag överhuvudtaget övervägde att göra det. Jag hade aldrig vågat det själv för att jag inte såg svenska som mitt språk. Den största hitten jag fick på svenska kom från en låt som jag redan hade spelat in och skrivit på engelska, men den skulle vara med i en långfilm. Och Helena Bergström som regisserade långfilmen ville att låten skulle vara på svenska, men ändrade sig så här 10 timmar innan jag skulle spela in den. Så jag skrev om texten på svenska på natten, spelade in den, och det är den låten som idag heter Kärleksvisan som jag har fått sjunga i liksom 10 år. Den låten hette For a Friend och var på engelska. Så det var första låten jag faktiskt skrev på svenska. Och sen gjorde jag en svensk skiva 2-3 år senare. Men absolut, engelska är mitt känslospråk och jag tycker väldigt mycket om att sjunga på svenska, men jag har sämre självförtroende i mina texter på svenska. Jag får till det ibland, men jag kan absolut utvecklas mer där och bli bättre, och jag fortsätter att liksom pendla. Jag tycker om att Lale till exempel är en artist som visar att man kan skriva och sjunga på båda språken och att det egentligen inte ska spela någon roll om man till och med gör det på samma skiva. Ja, verkligen. Jag måste ju säga en sak om Kärleksvisa, för jag har en liten story om den. Jag var nämligen statist för programmet Blåsningen på TV3. Åh nej! Ja. Och jag minns i alla fall att vi var i en kyrka och det var hela blåsningen. Vi skulle blåsa dig då, för folk som inte fattar det. Men då så gjorde vi hela blåsningen, du blev blåst då, som var meningen. Och sen att du säger att du är så här, tack så mycket, det här var jättekul liksom. Men att du då bestämmer, men jag har gjort någonting nyligen, ska jag spela upp det liksom. Och att det var då Kärleksvisan. Just det! Ja, och jag minns att alla i rummet var verkligen såhär, oj jävlar vilken fin låt. Och att jag minns att jag verkligen, att jag varje gång jag hört den har jag verkligen känt såhär, jag var ju där va, när den. Men wow, minns, det har jag helt glömt. Nej men det är verkligen det är ett fint minne jag har, kan jag säga. Men gud vad roligt att du säger det. Och det är också kul att det var på bröllop det blåsningen skulle vara. För att jag antar att den har spelats på en del bröllop och massa sådana grejer. Den spelas ju på alla. Ja, alltså, den är den mest önskade låten på bröllop sen jag sjöng den för kronprinsessan. Liksom.
Ja. Men gud så roligt, det hade jag glömt. Tack för att du påminner mig om det. Nej, men det var bara... roligt och modigt att jag gjorde det när jag hade precis blivit blåst. Jag tyckte nämligen det var jätteläskigt att bli blåst. Men jag tror att det var meningen att jag skulle spela den på bröllopet. Som då blev avblåst för att det var ett hittepåbröllop. Och så tyckte jag väl att nu har jag ju övat in och spelat den själv på piano. Nu kan jag väl spela den i alla fall. Ja, vad roligt. Vilken roligt. Det är en rolig historia. Men jag tänker också med att du komponerar egen musik. Har du några instrument du spelar? För vi har pratat väldigt mycket om sång, men är det liksom... Ja, jag spelar piano och jag spelar gitarr. Jag spelar det liksom inte bra, mest för att jag inte hinner öva på så mycket annat än mina egna låtar. Jag spelade nog bättre när jag var lite yngre, för då satt jag ju och spelade hela dagarna. Nu spelar jag mest när jag är på turné. Men om jag skriver själv så spelar jag ju såklart själv. Och om jag skriver tillsammans med en musiker så brukar jag oftast låta dem spela mera för att jag kanske inte alltid kan spela de ackorden lika snabbt som jag hör att det borde vara. Men låtar som jag har skrivit själv på bara gitarr eller bara piano, då är det jag som spelar, absolut. Och på turné spelar jag väldigt mycket gitarr. Vad är det instrumentet du spelar? Är det gitarr då som du första hand väljer? Bland folk spelar jag inte så mycket piano, men jag skriver ganska mycket på piano. Men bland folk spelar jag absolut mycket mer gitarr. Det var lättare när man började gigga mycket själv att ta med gitarren. Det var mycket enklare. Och när jag körade bakom artister så var det också ganska vanligt att man som körtjej också spelade kompgitarr. Så att det blev så. Man släpade inte så ofta in en keyboard och stod och körade bakom. Men det har jag... Alltså det gör ju folk idag mycket mer. Men jag spelade gitarr. Ja, jättekul. Jag skulle vilja spela trummor. Ja, jo, men det har vi pratat. Vi pratade med Nassim första programmet. Så han kan lära dig det. Ja, men det är det som är grejen. Jag tror att om jag hade varit yngre nu, alltså om jag hade gått skolan nu, då hade jag nog vågat spela trummor mycket mer. För jag märker nu när jag är ute och turnerat på soundcheck och så, då sätter jag mig alltid bakom trummorna. Mycket hellre än att stå och spela eller sjunga. Så att jag tror att det är en generationsgrej också. Hade jag vågat det då så hade jag säkert gjort det. Ja, jättetrevligt. Men jag tänker också, du har ju varit programledare för flera olika program. Jag tänker Melodifestivalen främst. Och jag undrar bara hur ett sånt arbete går till. Alltså hur mycket så här kreativ input har du och så här? Är det bara att man går och gör sitt jobb? Jag tänker för att jag själv är ju programledare. Jag kanske behöver lite tips och så också. Hur man blir bättre också. Jag tror att det finns jättemycket olika programledare. Jag är ju en artist som är programledare, vilket för mig är en stor skillnad än att vara till exempel en nyhetsprogramledare eller jobba med kanske en annan sorts tv. Ursprungligen så handlade det återigen om det här med underhållning. Jag älskar Grammisgalan och Oscarsgalan och jag älskar att programledare i USA framförallt ganska ofta är artister som då kan göra ett öppningsnummer eller kan göra en mellanakt eller kan sjunga eller är komiker eller någonting sånt. Och sen så finns det ju som sagt programledarna som är mer straighta programledare. Jag har ju alltid älskat galan i det och även intervjudelen av programlederiet. Så därför har jag gjort liksom musikdokumentärer och sen har jag gjort de här stora galaprogrammen. Alla är väldigt olika. Jag är extremt involverad. Jag kommer med jättemycket kreativa förslag. Ibland pitchar jag rakt upp och ner ett helt nummer som jag vill göra. Ibland skriver jag om texten som jag ska sjunga. Ibland sätter jag mig ner och kommer med en idé som någon annan programledare ska göra för att jag tycker det vore kul. Jag har alltid varit superengagerad. Alla är inte det. Det är inte kanske deras grej utan de tycker det är skitkul när någon kommer och säger vi har den här idén och så går de igång som 17 på det och sen så spinner de vidare. Och det har ju såklart hänt mig också. Men jag är väldigt involverad i det jag gör. Det betyder inte att alla mina idéer alltid blir av men det betyder oftast att jag lägger min egen prägel på allting och ibland är det rakt upp och ner en idé jag har haft i många år som jag faktiskt får göra verklighet av och det är ju skitkul såklart när det blir uppskattat liksom. Men har det varit också en tanke från början, jag tänker på din barndom, att också vara bara nyhetsperson i största allmänhet eller har det liksom har det varit lite läskigt första gången du skulle vara programledare? Jag tror att det finns typ ordet artist är ju ett ord för mig som innebär alla de här olika benen. En artist
är också, liksom, kan också kanske spela instrument, skriva låtar, spela teater, producera, regissera, stå på scen, sjunga och även jobba med tv. En sångare är en sångare, en musiker är en musiker, men en artist, och jag tror att jag mer ser mig själv som artist än att jag är liksom, som sagt, jag ser mig själv som en artist som just då är programledare, inte tvärtom. Jag kommer aldrig vara en programledare som ibland sjunger lite, utan det är precis tvärtom. Roten är alltid i musiken. Musiken driver programlederiet, och jag har alltid velat programleda saker som har någon slags koppling då till musik eller skådespeleri eller ja, men kultur liksom. Inte bara göra tv för tvs skull. Och är det läskigt? Ja, det är läskigt. Men det är läskigare alltså, det läskigaste som finns är nog, konstigt nog, att göra någonting man inte tycker om. Och att behöva göra det framför jättemånga människor. Men att få musicera, oavsett om det är liksom 15 000 pers eller 4 miljoner tittare eller 225 miljoner tittare som är Eurovision. Det är läskigt för att man blir så otroligt bedömd. Men som sagt, man får komma på att jag själv har valt att stå där. Och nervositeten är där för att jag är rädd att jag inte lever upp till mina höga prestationskrav. Därför är det läskigt. För att man kan göra bort sig liksom. Men passionen vinner oftast över det. Men den vinner inte när jag till exempel blir tillfrågad om att göra saker jag inte vill. Okay. Då har jag oftast... Ja, men jag tycker yrket och det här jobbet är så himla viktigt att det är bra och kul. Så att jag försöker i den mån det går inte alltid, att välja projekt som inte alltid kanske är det smartaste för min karriär eller smartaste ekonomiskt, men det är saker som jag verkligen vill göra. Och då är det mest nervöst för att jag bara vill att folk inte ska hata mig, typ. Nej men det låter jättebra. Jag tänker att jag avrundar lite med liksom hur framtiden ser ut för dig. För det börjar ju bli höst snart, eller snart. Och vad ska hända nu? Eller vad har du några upcoming grejer liksom? Ja, det är ett konstigt år. Det är det konstigaste året i hela musikbranschens historia, i alla fall under min livstid. Jag har aldrig varit så här ledig. Det skulle varit sommarturnéer och vårturnéer och en massa olika gig som inte har blivit av, såklart. Så att det har varit otroligt svårt och prövande på alla sätt. Det har lett till en otrolig längtan att få sjunga och att få stå på scen och få träffa publik. Och det har lett till mycket ifrågasättande om hur man lever sitt liv och vad är viktigt för en. Och då drivs musiken väldigt tydligt in i att så här, om jag inte får göra det här, då mår jag inte bra. Så jag måste hitta sammanhang där jag gör det. Oavsett om det är 50 personer i publiken eller 500 000 liksom. Så hösten handlar om att försöka komma på fötter igen. Hela den här musikbranschen behöver komma på fötter igen och det kommer ta lång tid. Nästa år finns det en massa projekt bokade som skulle gjorts i år. Jag producerar mina första konserter och tar hit en artist från USA som jag har skjutit upp i ett projekt i januari. Ska ut på en stor turné hela nästa sommar och det som det har gett uppskov till hela det här året är ju såklart att jag har kunnat gå in och skriva ny musik igen. Och jag vet inte vad den landar, men det har väl varit det enda positiva med vad som händer med musikbranschen. Att man får gå tillbaka till skrivbordet igen helt enkelt och skapa. Men har det varit låtar då om läget då? Eller om corona. Eller har det varit mer bara så här att du nu äntligen kan du catch up och prata om saker om... Nej, men jag tror att det är... Jag skrev 6 skivor på 7 år. Liksom. Jag var ut 6 skivor på 7 år. Och sen tog jag en väldigt lång paus från att ge ut skivor och spelade mer. Så att det här är lite allt möjligt. Det är lite, jag brukar säga att ibland så skriver jag på dagsform. Det vill säga jag går dit och har ingen aning om vad jag ska säga. Och jag skriver bara det jag känner just då. Och ibland så kanske jag har en jättetydlig linje på... Ja, jag vill ha en låt som handlar om det här i mitt liv. Eller det här som jag vill prata om. Men många gånger brukar det faktiskt utkristallisera sig när man börjar sjunga. Eller när man hittar en titel eller
en riktning. Och då visar det sig vad låten ska handla om. Så att det är kanske ämnen som kom till, inte bara på grund av liksom världsläget och corona, men också som kom till för att man hade lite tid att reflektera. Ja, okej. Ja, men då fattar jag. Men... Mer än att jag sitter och sjunger I don't wanna get a virus och sånt där. Ja, exakt. Men då säger jag tack för den här intervjun. Det har varit jättetrevligt. Tack, detsamma. Ja, du får ha en fortsatt trevlig sommar. Detsamma. Och sist men inte minst, följ alla drömmar som ni har i er själ och strunta i om människor runt omkring er gör på ett annat sätt. Strunta i norm. Var mycket modigare än vad jag var när jag var liten. Därför att man kan bli och göra precis vad man vill. Men man måste verkligen vilja det själv. Skönt att du gav ett citat. Jag känner att det inte är många av våra gäster har gjort det. Några har gjort det, men inte alla. Så det är väldigt bra. Men tack så mycket. Tack snälla. Ja, vi ses. Hej då. Hej. Tack så hemskt mycket för denna tid och för att du har varit med oss. Jag hoppas att ni har haft lika kul som vi har haft. Nu finns alla intervjuer uppe på vår hemsida rum.se. Och där kan du också hitta info om våra verksamheter. Men om du har någon fråga eller vill du bli medlem så kan du också mejla oss på medlem@rum.se. Hej då, ha det så bra!